Samnar har valt att vara med i People's Climate Case därför att vi ser redan idag hur samiska ungdomar påverkas av klimatförändringar. Både hur naturen förändrats, hur rennäringen påverkats, men även språk, kultur, i princip hela livet. Och att det inte är någonting som kommer ske i framtiden utan någonting vi har problem med redan nu. Ja, vi står nu här på Langeoger strand. Det är naturligtvis C'est l'implication légitime de centaines de jeunes à se mobiliser pour défendre leur avenir qui m'a interpellé et m'a conduit à être témoin pour cette action en justice contre l'Europe. Mi spiace perché non c'è stata maniera di poter discutere davanti a una corte di questo problema. Questo è un po' un limite delle procedure giuridiche all'interno dell'Unione Europea. Quanto a fine deste processo, entendemos che, independentemente qual seja o seu desfecho, esta situação já valeu. Valeu porque chamou a atenção de todo um conjunto de atores, quer sejam da comunicação social, quer sejam entidades públicas nacionais, quer a atenção da própria Comissão da União Europeia. Jag tror aldrig vi hade kunnat trott i början att det skulle få sån här stor uppståndelse, utan det är nog ingenting vi hade tänkt. Vi har fått vara på många olika möten, träffa många olika makthavare som kan påverka våran framtid. Spero che si possa continuare a vivere serenamente in questi posti meravigliosi. Il discorso del clima non è soltanto un discorso legato alla vita economica, ma anche proprio all'ambiente naturale che è messo a durissima prova. Se la tendenza continua a essere questa, è possibile che tra 50 anni qua diventerà difficile vivere. C'est à nous tous maintenant de faire pression sur les politiques. Ils doivent prendre les risques d'une nouvelle économie tout aussi porteuse de projets profitables et rentables à terme qui tendra vers l'abolition salvatrice des émissions de CO2. Les décisions à venir doivent être drastiques si on veut inverser la tendance dans un délai qui ne peut être que raisonnable. Även om People's Climate Case är över för nu så kommer samerna att fortsätta kämpa för våra samiska ungdomars framtid och lyfta klimatfrågan och visa på att det är ett akut behov.